min jävla strepp. Skitdåligt. Du är 2, han är 10, men får inte idag titta. Men, hej på, ha besvärt. Är du? Nej, jag ska ta en nytt. Hej. Vad gör du, Johannes? Berätta om spelord. Du tittar på vad här. Du ser ni vad det är. Hoppa bakom. Jag ser det vinnande bra då.